Yes, hej och välkommen till min stream. Det är jag som är Tobelito. Och ikväll ska jag testa Wreckfest. Typ, vad kan man säga, vad var det jag skrev? Folk Race, typ. Ser jättekort ut, jag har spelat lite och det var jättekul kul att köra. Så jag kommer nog spendera många timmar på det här spelet, kan jag tänka mig. Först ska jag se till att det blir bild, där är bilden. Och som sagt, om det är problem med bild eller ljud, så det bara skjuta i chatten så fixar vi det. Är det för högt ljud eller något sånt också, så det bara skjuta. Annars får ni jättegärna berätta om ni har testat det här själva. Eller tänkt testa det och säga vad ni tycker och tänker om det. Men jag tror jag kör igång. Nu ska vi bara hitta spelet med. Där har vi spelet. Som sagt, Wreckfest. Man kan köra karriär. Eller så kan man göra olika event själv. Eller köra multiplayer. Med polarna. Det har jag inte testat dock. Jag har bara testat karriär. Klickar man på karriär så är det olika nivåer här. Man börjar på... ja, regionsnivå. Så är det olika utmaningar här man kan välja. En del är låsta från början. Så vi har tre stycken som vi kan köra från start. Jag har testat själv att köra den här Demolition Racing. Det är helt enkelt att man kör x antal varv och ska placera sig så bra som möjligt. Varje bil har också ett hälsa. Kan man säga. Så man kan antingen komma före folk i mål eller helt enkelt krocka bort de bilarna så de inte kan köra längre. Man har ju typ bara 3-4 varv på sig, så det är ganska tajt att klara av att genomföra det på de få varven. Men, nej, men det ska nog gå om man blir lite duktig sen. Knapparna är ju som vanligt enkla piltangenter. Är man lite hardcore så kan man ju även växla. Då växlar man upp med A och ner med Z i standardkontrollerna. Handbroms är space. Och shift är titta bakåt. Jag gjorde misstaget först. Jag hittade inte riktigt vart man kunde ändra till automat. Jag testade först att köra med växlar. Men det var riktigt svårt. Visst, det gick okej, men jag rekommenderar att man som nybörjare börjar med att ha automat. Ja, inga konstigheter enkelt. Så jag kan ju välja så här. Frågan är om man kan på något sätt radera sin karriär. Ja, det kan man. Vad trevligt, då gör vi det. Då börjar den om helt plötsligt. Ja, vad trevligt. Ska vi se när den hoppar igång för er igen då. Som sagt, jätteschysst att man kan radera karriären och sådär. Så vi har region och sen kör vi den här då. Som är helt nollställd nu. Klass D. Man kanske ska börja med något enklare. Det här är ju C trots allt. Så vi börjar med den här uppe då. Den har jag inte kört överhuvudtaget. Så nu får ni leva med att jag kanske inte är så bra. Och då blir man ju, ska köra en gräsklippare. Det passar ju perfekt. Men vi kör enter. Det här påminner ju väldigt mycket om Destruction Derby som vi, jag i alla fall jag lirade på 90-talet någon gång. Jag minns inte jättemycket av det, men jag vet att det var något liknande, att man antingen kunde ta sig i mål eller så kunde man krocka sönder de andra. Det här verkar vara lite mer krocka. Det såg ut så lite att man var uppställd så. Deal the most damage, okej. Okay. Automat. Det hittar man under difficulty här. Men vi kör event. Sen byter man kamera med C.
Oh my god. Oh shit. De är asvåra att träffa. Men då. Där ja. Där. Nu snackar vi. Kör vi på honom också. Inte nog att vi funderar dem och välter dem. Där har vi, nu har vi. Där ja. Ja, men, nu tar vi det jävligt lugnt här. Hopp. Ja, tre. Okej, nu. Nej. Där. Okej. Minus två betyder att det... Skada. Oh crap, oh crap. Nu tar vi, nu tar vi. Där ja. Oj, oj, oj. Nej, den satt inte. Oj, jäklar. Aj, fan. Högerhjulet är sönder. Nu är det kaos. Oh, crap. Kom då. Men fegis. Där ja. Okej, hela min framkärra är... Där ja. Ja, jag vann. Svårt ska det vara. Fint position. Fick lite poäng. Och sen har man ju en level man ska ta sig upp här. Låste vi upp lite tillbehör. Eller lite... saker man kan köpa på till bilen. Ja. Jag har klarat ett. En challenge. Det är det här. Ett litet kryss. 200 av 200 poäng. Vi har fortfarande de här två. Men den var C och den var C. Den var bara ett. Ja, vi tar den. Ja, vi kör. Okej, nu har vi bil istället. Automat. Okej, jag måste... Bonus. Okej, jag måste kvalificera mig. Och... hur gör jag där då? Måste jag vinna hela tiden eller?
Det är varv på det här. Nej, kom igen. Ja, just det, så får man, om någon gör något fult på en så kan man få en rival. Och då får man lite extra poäng och sådär om man tacklar honom och gör lite fula saker mot honom. Som ni såg där, den här röda texten som kom upp. Nu vet inte jag om, det står ingenstans vem det är, så man måste komma ihåg det själv. Det är lite dåligt. Självklart ska jag köra in i något också. Ja, men snälla. Kom igen då. 23, det är jättebra. Jag låg ju i topp förut. Okej, nu kör vi handbroms. Okej, det var inget bra. Skulle jag nästan kunna säga att det var... precis, odugligt skulle man nästan kunna säga. Hoppas det var en till chans. Nej, jo. Tack för den. Så, då kör vi igen. Okej, koncentration. Kom igen. Måste lägga mig rätt. Ja, då kör du dem in i mig såklart. Men då smittar jag in på min baksida. Bara jag inte snurrar så är allt lugnt. Wow, wow. Okej, nu kommer 23 bilar efter mig bara. Ah, shit. Okej, fan, lapp, kom igen. Kom igen. Nej. Nej. Men jag kan inte snurra nu. Och sen går jag ut för långt såklart.
Det måste ju vara bra. Ja, jag kom till semi. Okej. Nu kör vi. Snyggt. Det skulle vara snyggt. Aj. Aj, aj. Okej. Nu har det inte tajt här. Kommer på insidan, så snyggt. Ja men kom igen. En lever jag, en lever jag, en lever jag. Ah, kom igen, 17, kom igen. Ett var kvar, ett var kvar. Kom igen, kämpa. Där ja. Så man gör. Kom igen, kom igen. Åh, vad snyggt. Det är helt sjukt. Det är ju helt sjukt. Det där var snyggt. Okej, det är 12 första. Är det 8 första nu då som kommer? Nej, det är final. Oh crap. Oh, man tar insidan, vilken skicklighet. Whoops. Okej. Okay. Oh. Varför ska ni... Så jävla onödigt. Sabbar de bara för mig. Okej. Okay. Oj, det var 6 lopp. Det är 6 var. Nej, det gjorde jag fel. Det kände jag direkt. Det gick ju så bra i de andra känslorna, eller? Nu ligger det däck och skit överallt, man.
Du, ta det lite lugnt där framme. Nu, bromsa. Tar vi in den. Ja, tror det gör jag. Jo då. Men du, är du god eller? Nej, jag tror att du är på väg mot väggen där. Handbroms. Nej, det kommer så jävla idioter bakifrån igen. Gud bra det där. Och jag fick en ny bil i alla fall. Det är alltid något. Okej. Men vadå? Fick jag ingenting för det? Okej. Okay. Vill jag tippa den? Nej, vi tar den här då. Upgrade. Var står de med ägaren igen? Antagligen i och med att det är ett kryss där. Wow. Okej, okay, armor. Front. Klart vi ska ha en... Vad var det här då? None, stock. Ja, ta en sån. Har vi en sån? Ja, det har vi. Har vi en sån? Ja, det har vi med. Nej. Ja. Klart vi ska 800 överallt. Vad är det här då? Avgasrör. Vad har jag då?
18. Eller? Står ingenstans vad jag har. Okej, det blir säkert skitbra. Jäklar. Nu ska det här snurras. Klämmer mig mellan här. Ja då. Ja då. Wow. Snett. Okej, en röda fanskapet. Ah, det står ett R på den som är min revolv. Nice. Tanken var god. Okej, nu måste jag ta typ... Ja, men snälla någon. Det hjälper ju inte. Nej, odugligt. Riktigt odugligt. Tar vi det igen. Hur svårt ska det vara? Där, ja. Perfekt. Oh, för sent. Kan gå, det kan gå. Ja då.
Och sen kommer sån här jävla idiot också. Så. Nej, du skojar med mig. Why? Hopp. Jag ska fastigen ha de där poängen alltså. Om det är det sista jag gör. Det finns till en reset-knapp med om man snurrar och vill komma igång fort, så kan man trycka R. Kom igen. Jajamän. Där ja. Nu snackar vi. Nej, snurra för helvete inte nu. Ja, men trea är bra. Okej. Okay. Ja, sina speldags. Det är kul faktiskt. Om ni inte är någon jävlig idiot som kör på en. Ah, okej okay då. Jag tar mig fram, det är lugnt. Kom igen, pressa. Nu pressar vi. Kom igen. Kom igen. Oh shit. Oh crap. Ah, shit. Vilket challenge vinner du på? Ah, för långt ut igen. Ah, de här tycker jag inte är så svårt. Alltså, om man ligger typ 20 under plats så är det... Det är inte helt omöjligt att ta sig fram sen. Det är bara att göra en jävla bra kurva så
Så alltså, fast man ligger långt bak så är det inte omöjligt. Jag har gjort några riktigt jävla snygga omkörningar. Inte just nu då, men... Kom igen. Kom igen. Oh, snygg. Bra kurva, bra kurva. Nu då, nu har jag chansen, nu. Ah, fan då. Kom igen. Jag har vinnit att släppa till den här gången. Okej, okay, jävlar, nu är jag. Nu, det är nu det händer. Det är klart jag gör. Det var det enda jag kunde köra till, tror jag. Det andra var inte upplåsta. Oh shit. Oh crap. Okej, okay, nu. Där, perfekt. Okej. Okay. Inte helt perfekt, men ändå. Jag repar dörren lite. Nu. Passte. 11. Jag kan köra lugnt och skit nu. Nu tar vi det lugnt. De 12 första kommer till semi. Så jag kan köra. Gör jag inte bort mig. Oh crap. Shit. Shit, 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 shit. Huh. Ja just det. Custom events kan man köra. Men jag tyckte det. Nej, jag körde karriär direkt. Då får man ju köra gräsklippare. Hascoolt. Oh shit. Oh crap. Oh. Oh. Tänk om man får komma till etta. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Helvete. Okej. Men du, det där är inte snällt. Vad har vi sagt om det där? För det är helvete. Nu jävlar. Nu lackar jag. Men hallå, tyckte... Jävla idioter. För långt ut igen. Men det är lugnt. Det är lugnt. Det är lugnt. Ja. Ah crap. Okej, okay, men jag kommer vidare i alla fall till semi. Nu jävlar. Jag ska till final igen. Jag har varit final en gång. Då låg jag skitbra till. Sen kom en jävla idiot och bara tackla mig. Okej, okay, nu jävla. Jag tror det är 8 man måste placera sig nu. Men hallå. Kan ni akta på er? Nej. Det kanske är 12 här med. För jag är ju... Siffran är ju vit där uppe. Jag tror det betyder att man är kvalificerad. För den blir röd annars. Okej. Okay. Fokus. Oh crap. Oh crap. Oh crap. Shit. Och sen kan man få så här en rival om någon kör något fullt på en. Då får man en rival och då får man lite extra poäng om man tacklar honom sen.
Kolla, nu är jag 13. Måste jag förbi den här jävla julbilen. Nu kommer jag tackla mig. Nej, gör de inte. Oh, snyggt. Nej, jo, jo. Jag tar dem på innan. Kom igen. Nej, men kom igen. Så där får du inte göra. Åh, jag tar pinnen. Jag tar pinnen. Nu kommer jag. Jag får inte tappa. Gasa. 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 Nej, men du skojar med mig. Tack för den tillräckligt. Okej, okay, final. Så, måste öppna vatten till. Smör. Det förklarar varför han bara glider förbi alla när man är inkletad i smör. Okej, ni jävla. Jag är genomsett. Oh shit. Okej, hur många är vi? 24. Okej. Oh crap. Oh shit. Fan, nu är det 6 väl? Det går ju inte. Nej, kom igen. Det där var inte snällt. Igen. Jävla idioter. Flytta på er. Ja, men jag tycker det var ganska dyrt. 400 spänn för det. Det är ganska saftigt här. Nej, men jag har letat. Men seriöst. Jävla sopor. Är. Okej. Åkte igenom dem. That's weird. Oh. Jag vet. Oh crap. Kom igen. Nej. Det är ändå kört. Aj, aj. Okej, snygg kurva. Nej, dålig kurva. Ja, kanske. Kanske bra. Ja då, det funkar. Åh, hej. Åh, hopp. Åh, hopp. Okej. Okej, min bil har ju sett bättre ut. Men jag kom trea. Eller jag vet inte fan vad jag kom förra finalen. Om jag kom trea eller fyra eller någonting. Jag vet inte fan. Jaha, nu är det kört.
Men 40 minuters kebab är mer vana. Frågan om det är liksom på nätet här eller någonting. Man kan nästan tro det. Aj. Aj aj. Bioserver. Jo, jag vet att det var i. Men häftiga namn. Aj. Och hopp. Och hopp. Jaha. Perkele. Jag fick i alla fall lite credits för att jag kom så långt. Men jag ska klara det här. Om det är det sista jag gör ikväll. I mitt liv. Ja, man får inga... Man får inga sådana här... Vad heter det? Poäng. Om man inte vinner till den. För jag har kört den här nu typ kanske 4 gånger. Och jag har inte fått några poäng. 0 av 200 står det. Så frågan är om jag ska göra. Okej, 1000 damage. Jag kör den då. 1000 damage och sen 3 motståndare ska snurra. Jag kör 200 av jag här. Men jag kan få mycket mer. Har jag? Nej, jag har 0 stars här nere till vänster. Alltså. That's weird. Ja, vi kör igen. Jävlar. Nu blir det fan kross. Nu är det ingen lek längre. Kom igen. Då tar vi in i kurvan här lite snyggt. Ja, typ så. Funkar. Okej. Okej, ny taktik. Vi går ut lite i kurvan nu här. Sen tar vi en snäv sväng sen. Så här, ut. Och sen tar vi inne. Aha. Gick så där. Okej, okay. Kom igen. Okej, okay, nu. Tvärnit och sen vänster. Ah, kom igen, kom igen. Dorkar, dorkar. Nej, inte snurra, tack. Oh. Shit, där var den. Tvärnit. Men skojar du med mig eller? Wow. Crap. Okej, nu gäller det att hålla tungan direkt i mun. Oh. Jag kan inte förlora, jag får inte förlora. Jag blir ledsen om jag förlorar.
9, ja. Fan, det är till varv. Shit. Nej, snurra inte. Lilla bilen. Under tune. Jo, spela. Så jag vet hur man ska... Jag vet. Crap. Okej, jag kommer i alla fall. Jävlar. Semi. Nu kör vi. Go. Kom igen. Ja då. Jajamän. Det går. Jajamän. Det går fint här. Ja, låt dem leka där borta. Bromsar vi. Crap. Tack för att du tog emot mig. Okej, kom in på innan. Kämpa. Kom igen, smör. Nu är det jag som ska ha smör. Nej. Jo, kanske. Jo. Okej. Hopp. Kom igen. Hopp igen. Putta ut. Inte du. Okej då. Tack. Kom igen. Nej, för långt ut. Fuck, det är ett varvkår. Jag har genomsvett. Kom igen. Tvärnit. Nej, för långt ut. Nej. Jo. Ta honom där då. Där, ja. Så de ska tas. Fan, det är ett halvt varv till. Det här tar jag. Han tar jag. Nu tar jag. Nu kommer jag. Oj. Så jävla lätt. Jag tog honom väldigt lite. Så där ska man göra. Okej, nu är final. Okej. Ja, just det, det står tiden, man. Kolla, jag hade 36 som bästa lopp. De hade inte en chans. Kan jag kolla? Kolla! Hur bra som helst. Okej. Nu är det fullt fokus. Jag får börja först med. Det här kan bara gå fel. Jag vet det. Jag känner på mig det. Nu kommer de. Okej. Nu tar vi jävligt lugnt. Okej. Jag leder. Okej. Holy crap. I think I'm gonna... för långt ut. Kom igen, kämpa. Det är lugnt. Nej, skojar de med mig. Flytt på det. Okej. Crap! Jag snurrar! Nej, det gjorde jag inte. Okej. Det här är för jobbigt. Okej, nu. Crap! Jag stannar. Nej då, det är lugnt. Okej. Fan, har det bara gått två varv? Okej.
Okej, nu bästa varvet. Nej. Nej, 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 nej. Okej. Okej. Oh, crap. Nej, för långt ut igen. Inte slira, inte slira, inte slira, inte slira. Okej. Tvåan är 2 sekunder bakom mig. Det är ju ganska jobbigt. Att... Oh, shit. För långt ut igen. Nej. Slira för i helvete där. Okej. Okej. Okej, jag kan göra. I can do this. Okej. Okay. Oh, nu kommer det. Nej, för långt ut igen. Jag tappar igen. Nu är han bara 1 sekund bakom mig. Oh, crap. Oh, holy crap. Oh. Oh. Okej, nu. Där. Bra. Nej, för långt ut igen. Nej, det är lugnt. Jag tappar. Oh, nej. Jo. Oh. Okej. Okay. Oh crap. Oh crap. Nej. Oh, det var nära. Okej. Okay. Handbroms. Nej. Jo, lite handbroms. Nej. Jo. Okej. Okay. Okej. Okay. Nu är han 3 sekunder bakom. Jag har ökat. Okej. Okay. Okej. Okay. I can do this. I can do this. Handbroms. Lite handbroms. Och sen gasar vi. Nej, nej, nej. Okej. Aj. Aj, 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 aj. Okej, kom igen. Åh, oh, kom igen. Kom igen. Ja. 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 Kom igen. 3 sekunder bakom mig. Det är lugnt. Men jag behöver inte sakta ner för det här. Hallå. Oh. Oh. Herregud. Ja, alltså jag hit genom sätt. Nu fick jag en vinge på köpet. Det var ju snällt. Och en ny bil. El Matador. Herregud alltså. Ja, det klarade den. Med inga stjärnor, men det skit jag fullständigt i. Fy fan, säger jag. Den är avklarad. Den är avklarad. Varför är den grön för? Ja. Kanske för att den stjärnar den. Ja, om man har några stjärnor så kanske den blir gul. I don't know. Okej. Okay. Vad går det här ut på då? Okej, okay, jag ska ha poäng. Okej. Okay. Ja, så kan det vara. Men det är taskigt om det är så. Okej, ni jävlar. Flytt på er. Tack. Okej. Flytt. Okej, ta lugnt. Så det är väldigt lugnt att bara ligga 10. Herregud. Okej, omöjligt kommer förbi 10 stycken till. Oh, crap. Vad då ska? Ja, men du. Det där var inte snällt. Alltså, för att klara en sån här stjärna.
Ja, men det kommer som bonus. För stjärnor är inte prio. Nej. Nej. Säger jag. Nej, snurra inte, snurra inte. Okej, nu jävlar. Okej. Nej, snälla. Men jag förstår inte. Vadå, ska jag komma etta på alla? Jag förstår inte hur man klarar den här känslan. Nej. Nej. Fan vad han spelar på då. Han måste ju ha... Red Bull eller någonting emot honom. För den ger honom vingar. Nej, jag är inte sponsrad, men om Red Bull hör det här så... Ta igen en sponsring. Ja, Burn får också gärna sponsra. För det känns som jag måste burna lite nu för att komma ifatt honom. Men du, den där tönten ska inte komma före mig. Jo, det gör han. För nu tappar jag. Det här var synd. Men jag vet fortfarande inte vad som händer liksom. Eller vad som... Det är ju bockar där uppe nu visserligen, men...
120 fick jag 400. Då är det alltså etta man måste komma på varenda. Jo, jag vet, men att jag måste komma etta på alla för att få topppoängen. 1600. Nej. Klart. Whoops. Du skojar med mig! Du skojar med mig! Fy fan, han ska dö, nu jävlar! Ja, såklart. Jävla skit. Det är bra musik i alla fall. Burn. Speldags need to take a burn. Oh crap. Nej, snurra inte. Nu snurrar du inte. Det är fan lack. Ja just det, jag har en ny bil också. Nej! För fan tacklar du ut mig för den jävla röda jävla helvete.
Oh crap. Och sen börjar han. Varför ska ni hålla på? Vilka jävla idioter. Okej, nu gäller det. Kom igen, kom igen. Nu har du chansen. Där ja. Kom igen nu då, snälla. Ja, kom igen. Okej då, 3 eller 4, eller vad fan är det? Shit. Complete the series, final position 5. Hopp. Okej. Åh! Danger Derby, det låter ju som att man kör in i saker då. Eller hur? Lätt. Men banger, det är ännu bättre. Jag är ingen banger som ska... Åh, det här då? Åh, det är traktorer med. Lätt. Väljer den då? Enter, okej. Okej. Points. Ja, det är bara att köra. Som flicka sa. Nu blir det fart bort. Håll i hatten nu. Hon sa lätt där. Nu går du undan. Men hallå? Fan, ska jag komma ifatt om där då? Crap. Det var nära. Okej. Det är lugnt. Åh, det låg en. Ja, men för helvete. Ja, tack. Det ligger ju folk överallt. Vad är det här? Okej. Nu tar det lugnt. Let's take it easy. Easy. Okej. Chilla. Då kan jag hamna femma ner plötsligt, jag led. Det är grästippare för grus och jord. Hur kan han vara i mål redan? Okej, nu är jag arg. Så jag får mig inte behandla. Vad står det att man ska komma någonstans? Make it first, but don't fall out. Okej. Bra tips.
Nej, det är inte rättvist. Det var inte snällt. Jag fuskar. Samma slikt. Men hallå. Nej, jag kunde inte backa över dem. Okej. Taktiksnack. Jag måste göra det bättre. Okej, ni jävlar. Hur kan han vara... Såklart. Så fort man kommer lite långt ut så är det helt jävla kört. Okej, kan jag fixa med min... garage. Upgrade. Nej. Kan man inte uppgradera eller? Kan man painta den då? Ja, det är klart man kan. Det var inte. Jättebra. Så jag köper en ny. Det duger inte för mig. Här. Oj, titta. Måste jag klara.
Det är jag. Jajamän. Men du, snälla. Alltså, fy fan. Ja, den gick, den sjönk lite till typ 2000 någonting nyss. Men den är uppe på 3 igen. Jag vet inte om det var därför den laggade. Jo, kanske. Kanske. Oj, oj, oj. Sista lappet. Sista kurvan. Jag ska bara sticka iväg en jättesnabbis och... säga godnatt till en viss person. Men du kan ju hålla ställningarna. Crack, så kommer jag snart. Eller speldags, förlåt. Yes, I am back. Bra att hålla ställningarna. Och till alla, hej alla nytillkomna tittare. Det är jag som är Tobelito och idag kör jag Wreckfest. Och det är riktigt trevligt faktiskt. Jäklar vad jag kommer köra här. Så länge det går bra.
Om jag förlorar typ 100 gånger så kommer jag bara gå hem och gråta. Nu är jag ju i och för sig hemma redan, men... Men du, jag vill ha en ny bil. Tack. Nej. Jaha, jag kan köpa en ny bil. Vad har jag då? Hur mycket pengar har jag? 5670 CR kostar den här. Och jag har... ...69 000. Där har vi en. Eller Dominator. Den är coolare. Ja, den kostar 111 000. Nej, inte 11 000. Vad fan? Ja. Så där såg inte den ut. My cars. Där har vi. 166. Ja, den är lite snabbare. Det är bra. Kan man inte köpa delar till fanskapet med? Upgrades. Motor. Airfilter. Nej. Fuel system. Va? Nej. Engine. Nej. Vi ska inte ha. Vad är det här då? Airfilter. Patroner. Nej, jag vet inte. Avgasrör ska köpa starkare. 1000 spänn. Klart vi ska köpa det. Kaching. Ja. Klart det. Motor. Fuel system. Klart vi ska ha ett fuel system. Hallå. Lätt. Ja, just det. Det kan jag inte ha något. Nej. Airfilter, men jag vet. Den måste vi ha. Det är viktigt som tusan. Och en cooling måste jag ha, så det inte är så jävla varmt nu, så måste jag ha cool. Där ja. Instake måste jag ha med. Ja, det tar vi som polisen. Och fuel system har vi där. Ja, det har vi bästa. Ignition. Klart vi ska ha ett sånt. Klart. De här är ju jätteviktiga att ha. Det vet ju alla. Så. Frågor på det? Kan det här vara sån här? Åh, det här är inga varv eller någonting. Det är bara tokmosa. Åh, I love this. Håll er. Nu ska jag visa mig. Nu ska jag visa den bästa sidan av mig. Okej. Där. Tack. Okej, missa mig.
Ja, man kan ta någon som är lite skadad. På mig? Nej. Oj. Ja. Va? 18:e plats, vad snackar ni om? Nej, vad larvigt. Det var dåligt. Jag vet vad jag ska köpa. Ja, jag är klar. Hur? Ja, på 10, ja. Ja. Tack. Okej. Nej. Armor. Nu snackar vi. Sån har vi. Sen behöver vi en sån. Tog jag en sån då? Nej, jag gjorde inte. Nej. Har inte råd. Det är klart jag har råd. Där. Kaching. Sen har vi en sån där. Det är bra som fan att ha. Och sen behöver vi en sån här. Kanske in på den här. Vad är det här för skit då? Ja, tar vi den här då. Nu vänder jag igång. Det här då. Det har vi bästa. Fan, jävla mygga. Så. Det här då. Vad är det här då? Ja, men det är ju bara massa jävla utseende, vet du. Det är sånt gillar vi inte. Däck kanske är bra att ha. Där ja. Och sen lite avgas vet du. Där ja, kolla vilket monster. Nu snackar vi. Kom inte här och... Spoiler måste jag med. Klart vi ska. Vad är mer för roligt? Nej, inte rear. Grill. Nej, fan. Sånt larv. Nu vet du. Nu kör vi. Som flickan sa. Okej. Okay. T-bone. Jag köpte den.
Wow. Wow. Känns som man är på Gröna Lund här och åker omkring och bara väntar på att vem som... Han ska dö. Chapp ska dö. Han är min. Ingen rör Chapp. Där har vi en. Det här, ja! Det är så man gör om man heter Tobelito. Där, ja! Åh, jag kan inte växla. Men fan behöver växla. Där. Ooh. Jag tog ju honom. Ja, men sexa, det är okej. Det kan vi ta. Vi kör en gång till. Jävlar. Okej, okay, jävlar. Nu ska vi komma. Vad blev det här? Där mina. Bara skoja. Jag tror jag blev sexa. Jävlar. Det är det kötta som är det. Okej. Dags att ta sig härifrån. Har vi något offer? Där har vi ett. Oops. Och jag har tagit upp ner den va? Så jävla bra ja. Aj, som fan vad ont det gjorde. Vad fan är det på mig för?
jag såg en som var jätteskadad. Där. Där ja. Så går det. Han var mycket med en Hyundai. Oh crap. Där ja. Tio som är Tobelito. Oj. Okej. Gäller att hålla oss undan. Aj som fan, säger jag. En assist fick jag. En till. Fan vad bra jag. Han ska jag ha. Det ska jag ha, den där jävel. Det ska jag också ha. Om du står still någon gång. Nej, dö inte. Fyra kvar. Tur man har då. Nej, fy fan vad tur han har. Okej då. Och bara tur. Med fyra stjärnor, eller fyra, det är bra. Vad är vi nu då? Mean Machine Banger Racing. Till. Jaha. Sure. Vadå, jag bara två? Oj. Det är bra om man vet vart vägen går man. Okej. Men snälla. Jo då. Okej, nu är det dags att ta tanten.
God damn it. Ja, kör vi igen. Nej, jag skojar. Jävla svinarna! Intressant. Ja, försöker vi igen. Sista gången nu. Du skojar med mig.
Va? Var det två var? Fy fan. Okej, man ska inte ropa hej förrän man är över. Ja, jag var lite väl uppköpt det där. Vad är det här då? Folk. Progress. Men som sagt, nu har ni sett lite här hur det här wreckfestar. Jag hoppas ni gillar streamen. Glöm inte att gilla mig eller följa mig på Twitch och följ mig på mina sociala medier. Jag finns på Facebook, Twitter och YouTube. Ja, hej då Fekki. Tack för att du tittat. Så hoppas jag vi syns snart igen. Helt enkelt. Tills dess, svarar superbra. Så hörs vi. Hej då.